Alltså Krille, vet du vad han har handlat? Han har alltså jävla mycket godis. Alltså jag fattar inte. Titta, men fan, vad äter så här mycket nötter? Alltså nötter är gott liksom, men jag kommer aldrig orka äta upp alla de här. Alltså. Du ska dela upp det sen, den Ja. påsen. Yes. Grejen är att Krille och jag, vi tänkte vi ska färga håret, så ni får jättegärna komma in i våran live. Vi ska färga håret rosa! Jag får håret rosa nu. Ja! Ska Krille bli rosa, Ori? Ska jag passa det? Jag tycker du ska bli rosa, nu kör vi. Okej. Yes. Ja, jag och Krille har verkligen lugnat ner oss nu. Ja, verkligen. Alltså vi är inte som vi var innan. Nej. Alltså vi är mycket lugnare nu. Det känns som vi är på ett helt annat plan. Och nu tänkte Precis. vi att vi ska färga håret här lite. Först blir det blond. Och sen blir det rosa. Och vi får se vad vi tar idag. Ja, vi får se vad det blev. Helt enkelt, här ska jag hälla upp lite cola. Ja, alltså grejen är att både jag och Krilla har kopat Har massa godis idag. Det var inte ens tanken att vi skulle ses idag, för vi har varit Nej. iväg idag. Men av en slump så återförenas vi efter några veckor och efter några månader. Och Ja, vi precis. känner oss redo nu. Och jag vill inte att någon ska hoppa på Krilla, utan vi som sagt, vi är alldeles för bra för att lämna varandra. Ja, det är vi. Vi har för bra vänskap med att vi har kul, vi bara är. Yes. Vi bara är. Och Skål på vi er. går live strax. Och jag måste skåla med dig. Ja, vad fan är min cola? Okej, nu har Krille färgat håret på mig, så jag har fyllt med färg i hela huvudet här, ser ni. Och det blev ljust, det blev vitt, och jag har även färgat upp i Krille, Ja, kolla. det blir jättefint. Och Emelie färgar mitt hår här i slingar. Det kommer bli jättefint. Alltså Det är det blev en helt fint annan look. look på Krille, alltså, jag tycker Helt jag liknar klart. Nickelback, vad tycker ni? Ja, Nickelback. Det blir Alltså på riktigt riktigt, hans snyggt alltså. ögon kommer mer fram, Ja, alltså. det blir Nu har jag jättefint. inte vi tvättat av det, men ni, Nej. stay Det ska tuned, jag med. vi visar resultatet. Ja, det Vi kommer ska bli bara tvätta jättefint. av det här efter 40 Ska minuter. du se resultatet Och då? nu ska Krille få håret rosa på mig. Yes. Okej, nu är vi färdiga och klara med håret. Jag har inte fönat håret, men jag har tagit ut all färg. Jag blir jätteljus i håret, blond. Ja, det Och blir Krille också. blir också blond Mitt här. blir också blont. Kolla så här. Nu delar man det så ser man. Cool, så det ser blir ut som coolt. tuppkam. Ja, faktiskt. Gangster. Så. Cool. Nu blir coolt. Faktiskt. Det blir fräckt. Nu ska vi få ett rosa! Ja. Ja. Då blev det så här resultatet. Rakt och fint och snyggt. Nu är det lite rakare. Ja, mycket rakare. Det är bara rosa som fattas. Ja, det är bara rosa som fattas. Det kommer riktigt snyggt. Tack så mycket. Och så, helt klart. Yes, då kör vi på detta. Ja, det gör vi. Gott. Hej, hej. Tjena, jag vet ni vad? I natt har jag och Krille, vi har färgat håret. Ja, det har vi. Jag färgat håret på oss. Jag hjälpte Emelie att färga sitt hår och hon färgar mitt. Så nu Blont och hon är hennes lila så. Så nu är jag lila hår, eller är det rosa, jag vet inte. Ja, och jag blonda slinger. Så det blir skitsnyggt. Jag tycker vi är på kläder här. Vi har gjort en extreme makeover. Exakt. Det är min outfit. Ny look. Ny look. Ja. Och Krille ser fan och ut som, look. Det ser ut som Nickelback, fan. Tack. Nu ska jag och Krille skaffa gymkort här. Ja. Och vi kommer bli jättebra. Vi kommer bli fit for fight båda två. Vi ska bli fit for fight. Vi ska bli riktigt, vi ska bli värsta träningsarkomaner nu. Yes. Och jag hoppas att ni vill följa med oss och se vår resa, för att vi kommer både gå ner och gå upp i vikt massa kilo. Yes. Så nu kör vi! Och jag har redan gått ner 6 kilo. Det är grymt jobbat, Krille. Tack. Och fan vad du ser bra ut i håret alltså. På riktigt, du är jättesnygg i håret här. Nu det blir riktigt bra. Det blir riktigt bra alltså. Och jag är helt, alltså jag är jättemörk. Jag trodde det skulle vara ljusrosa, men det blir fan lila. Men det blir riktigt bra, alltså det är ju mörka här uppe. Och sen blir det ljusare. Ja, tack för hjälpen. Varsågod, tack själv. Leverantörskompaniet.